Ja, den här föreläsningen heter Räta linjens ekvation. Eh, ni har sett den många gånger. Den skulle se ut så här. Eh, Y är lika med Kx plus M. Det har ni sett förra gången. Det finns olika sätt att hitta den, hitta, eller räkna den. Antingen ni får en punkt som jag har här nu som jag gör här. Ni får en punkt och K-värde. Eller ni får två punkter så här. Eh, jag ska visa till er hur kan ni gå till väga, väga ner när, när ni, när ni eh, löser dessa. Men kom ihåg bara att det hela tiden Y är lika med Kx plus m, inget mer. Många elever tänker på alla möjliga eh, sätt att räkna den. Men ni måste kunna hitta K. Ni måste kunna hitta M. Det är bara de två som ni behöver att hitta. Eh, K har vi redan här. Har vi redan här. K. Så vi behöver inte hitta K-nummer. Vi behöver bara hitta M. Den där punkten som ni ser där, den här punkten, så har vi X och Y. Vi kan använda dem. Så till exempel nu då har vi i är 7. Så i är lika med 7 är lika med 2 som är k. Alltså 2 som är k. x som är 3. Där uppe där är 3. Plus m, det vet inte vi. Så har vi 7 och det blir 6 där plus m. Nu är det ekvationslösning. Minus x där, minus x där. Motsatsen så att det blir noll. Så har vi m eller lika med ett. När ni är klart med den, när ni har hittat k och m, då sätter ni igen tillbaka k. K nu. Inte, ni skriver ingen k mer. När ni skriver värde till k, eller lutningen, då är det 2. Och x sätter ni in som en x. Ni behöver inte räkna den e, plus. Ett. Det här är linjens ekvation. Vad händer då när det finns inget k och det har bara två punkter? Då måste ni leta efter k. Så ni kommer ihåg, k är lika med förändring i i dividerat med förändring i x eller i 2 minus y1 dividerat med x2 minus x1. Så jag använder den som är x2 och den här som är i 2 Det vill säga den andra valuren i 1 Så börjar vi med i 2 1 minus negativ 5 som är i 1 Här är min 1 Dividerat med x2 som är negativ 1 är minus... Förlåt, det ska vara minus 2, inte. Parentes. Inga parentes där. 2. Så har vi k nu. Då. Så har vi 6. Dividerat med negativ 3. Så har vi negativ 2. När vi hittat k, eller lika med negativ 2. När man har hittat k, då, då kan man använda igen dessa, dessa punkter. Ni får bestämma vilken punkt, punkt ni vill använda. Men eh, jag skulle föreslå att ni ska använda det minsta talet. Så jag ska använda den här den här punkten. Vi ska använda den. Som sagt, vi har använda en annan penna. I är lika med kx plus m. Jag vet redan vad det är k. Jag har också x och i. Så i är lika med 1. Som sagt, jag ska använda den här punkten. Vi har negativ 2 som är k-värde multiplicerar med... Oj, förlåt. Vad har hänt? Man måste vara försiktig. Negativ 2 multiplicerar med negativ 1 plus 1. Nu är det är som gäller. så vi har Vi här positiv 3. Så har vi... Nej. Alla. Vad säger the jag? Det är positiv 2, negativ och negativ, positiv 2, 1 där plus M. Minus 2, minus 2, för jag M är lika med negativ 1. Nu har jag min ekon, hun. Ekvationen är uh, en linjär uh, formel nu då. Vad heter den? K är negativ 2, X minus 1. Det blir så. I er så har ni den här exempel. I elikamen negativ 4x plus 8, vi skulle leta efter parallell till den här linjen. Men jag sätter in också parallell först till den linjen som skulle gå igenom den här eh, x med 3, skär x-axeln i va? Skär x-axeln där x är lika med 3. Vad betyder den? Om ni har sånt, ni skulle skär x-axeln där, punkten. Så det betyder att ni har 3 och 0 där som är punkt. Så det här är egentligen 3 och 0. Man ser så. Eh, då, kan man, då kan man göra så här att du har punkten du har, parallell betyder att de har samma k, så RNK är negativ fyra ändå. Och skulle vara parallell, så vi har en punkt. Vi har en punkt som heter 30. Och då kan vi använda den som är x och y. Så har vi y som är noll, eller lika med negativ fyra som är eh, k-värde. De är parallella. Parallell. Det betyder att de har samma k-värde och x är 3 plus m. Kom ihåg att y är lika med kx plus m fortfarande. Det är m som ändrar här, inte äh, in k. Okay? Så har vi 0, det här är negativt 12 plus m. Så har vi plus 12 plus 12. Då har vi m är lika med 12. så har vi den här linjen som ska vara parallell till eh, 12 plus 12 till negativ 4x plus 8. Eh, jag ska visa till er hur, hur det går till. Nu har jag ritat de två som ni ser här. Så har jag favx som är negativ 4x plus 8. Jag vill den här GeoGebra behöver olika beteckningar. Det är det gröna. Alltså den går igenom åtta. plus åtta där så den går igenom åtta här. Och den skulle eh, gå igenom två där. Men den som, som frågan är att det skulle finnas en parallell, alltså samma k-värde som går igenom tre där. Och så om, ni ser, om jag gör bara så här, så den skulle jag gå igenom M, korsa x-axeln, äh, y-axeln i 12. Men den är viktigast att vi skulle korsa den röda linjen, skulle korsa x-axeln i 3. x är lika med 3. Och då har vi gjort den. De är parallella. Vi ska titta att ni, vi ska göra en äh, vinkelräta till den här också. Eh, så att ni ser hur det funkar. Skulle vi gå och titta, vinkelräta, den här gången vinkelrätta. Så vi, måste, vi har K1 nu som är negativ 4, så ser där K1 som är negativ 4. Eh, så för att räkna K2, det ska vara negativ 1 dividerat med K1. Så har vi negativ 1 dividerat med negativ 4, så har vi en fjärdedel så det var k. Och det skulle gå igenom 3 och 0. Det är fortfarande, det skulle gå igenom 3 och 0. Så har vi x och y. Så har vi fortfarande y är lika med kx plus m. Vi ska leta efter m nu. Så y är 0 fortfarande. k är en fjärdedel. x är 3 plus m. Så har vi Tre... Jag skulle ta bort den här. Jag ändrar den här. Därför att det är många som ifrågasätter den. Men det var inget fel på det, Men sättet att multiplicera med 3, Man ska inte ha parentes här i, nämligen i Sverige. Okej, okay, så tre fjärdedelar plus en. Minus tre fjärdedelar därför att vi vill inte ha dem där. Minus tre fjärdedelar. Det var noll från början så jag sätter in bara. Den här är noll nu. så har vi m är lika med tre fjärdedelar. Som ni ser nu, vi har y är lika med kx. Alltså k är en fjärdedel x minus tre fjärdedelar. Det är vår vinkelrätta. Vi ska sätta in dem också i en graf så att ni ser. Så Ser ni den här blåa nu då, en fjärdedel x minus tre fjärdedelar. Ser ni den blå här. Den är 90 grader mot grön och röd. Grön och röd de är parallella, de har samma k-värde men däremot blått är eh, vinkelrätta. Det är invers till negativ 4, det blir en fjärdedel som vi har räknat innan. Eh, det är också går också igenom x är lika med 3, alltså eh, skär i axeln den här i axeln sker i axeln när x är lika med 3 så ser ni att de är vinkel, vinkelrätta, 90 grader mot dem. Så hoppas jag att ni förstår hur det ser ut med detta.